Efesierbrevet, första kapitlet. Paulus, genom Guds vilja, apostel åt Kristus Jesus, till de kristna som bor i Efesos, de som tror på Kristus Jesus. Nåd vare med er och frid från Gud, vår Fader, och Herren Jesus Kristus. Välsignad vare Gud, vår Herres Jesu Kristi Fader, som har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse i Kristus. I honom utvalde han oss, innan världens grund var lagd, till att vara heliga och utan fläck i hans ögon. I sin kärlek förut bestämde han oss till att upptas som hans barn, enligt sin viljas goda behag, genom Jesus Kristus för att härligheten i hans nåd skulle bli prisad, den som han skänkte oss i den älskade. I honom äger vi förlossningen genom hans blod, förlåtelsen för våra synder, så rikt som bara hans nåd kan skänka den. I överflöd fick vi den, i all slags vishet och förstånd. Han uppenbarade för oss sitt hemliga rådslut, sin goda vilja, den han i förväg hade tänkt ut, den plan som skulle uppfyllas i tidernas fullbordan, att han skulle sammanfatta allt i Kristus, allt som finns i himlen och på jorden. I honom fick vi också vår arvslott, i förväg blev det bestämt om oss, av honom som verkar allt efter sitt rådslut och sin vilja, att vi, Hans härlighet till ära, skulle bli det som redan i förväg ägt ett hopp i Kristus. I honom har också ni fått höra sanningens ord, er frälsnings I honom har ni kommit till tro och blivit beseglade med den helige Ande, den utlovade, en underpant på ett arv, en bekräftelse på att hans egendomsfolk ska förlossas hans härlighet till ära. Därför har nu också jag, sedan jag fick höra om er tro på Herren Jesus och er kärlek till alla de heliga, inte upphört att tacka Gud när jag nämner er i mina böner. Jag ber att han som är vår Herres Jesu Kristi Gud, härlighetens Fader, ska skänka er en visdomens och uppenbarelsens Ande till kunskap om sig själv jag ber att hans ljus ska lysa för era ögon, det som ni har i era hjärtan, så att ni ser hur det hopp är som han har kallat oss till, hur rik på härlighet hans arv är bland de heliga och hur överväldigande mäktig hans kraft bevisar sig på oss som tror. Samma oemotståndliga kraft som verkade så mäktigt i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i den himmelska världen, över alla dess första och väldigheter och makter och härskare, över allting som kan nämnas, inte bara i denna tidsålder utan också i den tillkommande. Allt lade han under hans fötter, och honom gav han åt kyrkan som ett huvud över allting, åt kyrkan som är hans kropp, uppfylld av honom som uppfyller allt i alla. Andra kapitlet. Också ni var en gång döda i era överträdelser och synder. Ni levde i dem dag för dag, så som denna världen har för sed och så som den Mäktige vill, han som råder över rymdens onda makter och över den Ande som i denna stund är verksam hos dem som trotsar Gud. Vi levde förut alla på det viset, i vårt köts begärelser. Vi gjorde vad köttet och våra sinnen ville. Vi var vredens barn genom vår natur, vi som de andra. Men Gud som är rik på barmhärtighet, han älskade oss i sin stora kärlek. Och fast vi var döda i våra överträdelser väckte han oss till liv med Kristus. Av nåd är ni frälsta. Han uppväckte oss med honom och satte oss i den himmelska världen i Kristus Jesus, för att han i de kommande tidsåldrarna skulle bevisa oss i nåds överväldigande rikedom, i sin godhet mot oss i Kristus Jesus. Ty av nåd är ni frälsta, genom tro, och det är inte av er själva, Guds gåva är det, inte genom gärningar, för att ingen ska förhäva sig, Hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar, som Gud i förväg har gjort redo för att vi skulle utföra dem där vi vandrar vägen fram. Kom därför ihåg, att ni en gång levde som hedningar på världens vis och fick heta oomskurna av de som kallas omskurna, fast bara utvärtes av människohand. På den tiden levde ni utan Kristus, utestängda från medborgarrätten i Israel och främmande för förbundets alla löften, utan hopp och utan Gud i världen. Men nu, i Kristus Jesus, har ni som förut var fjärran kommit nära i kraft av Kristi blod. Till han är vår frid, han som har gjort de båda till ett och brutit ner den skiljemur som fiendskapen hade rest emellan oss. Genom sitt liv och sin död satte han lagen ur kraft med dess bud och krav för att han i sig själv skulle skapa en ny människa av de två och så stifta frid Han skulle förena de båda i en och samma kropp och så försona dem med Gud på korset så dödade han i sin person fiendskapen, och nu har han kommit och förkunnat det glada budskapet om frid för er som var fjärran och frid för dem som var nära. Det genom honom har vi båda, i en och samma ande, tillträde till faden. Alltså är ni inte längre gäster och främlingar, ni har fått medborgarskap med det heliga och är Guds husfolk uppbyggda på apostlarnas och profeternas grundval, där hörnstenen är Kristus Jesus själv. I honom fogas det samman, allt det som bygges, och reser sig så till ett heligt tempel i Herren. I honom blir också ni tillsammans med oss andra uppbyggda till en Guds boning i Anden. Tredje kapitlet Därför ber jag er, jag, Paulus, som för er skull ni hedningar är en Kristi fånge. Ni har ju fått höra om det uppdrag att förvalta Guds nåd som blivit mig givet för er skull. Genom en uppenbarelse skänkes mig kunskapen om denna hemlighet så som jag nyss skrev i all korthet för att ni, när ni läser det, ska kunna veta hur jag fått blicka in i Kristi hemlighet. Under gångna släktled var den hemligheten inte känd för människors barn men nu har den genom Anden uppenbarats för hans heliga apostlar och profeter. Nu vet vi att hedningarna med oss är ägare till samma arv, förenade i samma kropp, delaktiga av samma löfte i Kristus Jesus genom evangeliet. Dess tjänare har jag blivit genom en oförtjänt gåva av Gud, given i kraft av hans mäktiga ingripande åt mig, den allra ringaste bland alla de heliga gavs denna nåd att för hedningarna få predika det glada budskapet om Kristi outgrundliga rikedom och lägga fram i ljuset hela den plan som genom alla tidsåldrar varit en hemlighet, för dol hos Gud, världsalltets skapare. Nu skulle den genom kyrkan göras känd för förstarna och väldigheterna i den himmelska världen denna Guds outtömliga visdom. Så var Hans avsikt från evighet, den som nu blev förverkligad i Kristus Jesus, vår Herre. I honom kan vi frimodigt träda fram inför Gud med full förtröstan genom tron på honom. Därför ber jag er att inte tappa modet när jag får lida för er skull. Det lidandena blir er till ära. Därför böjer jag mina knän för Fadern honom från vilket allt vad fader heter i himmelen och på jorden har sitt namn. Jag ber att han efter sin härlighets rikedom låter er växa till i kraft i, till er invärtes människa genom sin ande. Jag ber att han låter Kristus bo i era hjärtan genom tron och att han gör er rotade och grundade i kärleken så att ni tillsammans med alla de heliga förmår fatta bredden och längden och djupet och höjden och lära er känna det som övergår all kunskap, Kristi kärlek. Så ska den uppfylla er in till måttet av hela Guds fullhet. Men honom som förmår göra så gränslöst mycket mer än vi kan bedja eller tänka genom den kraft som är verksam i oss honom tillhör äran, i kyrkan och i Kristus Jesus, alla släkten igenom i evigheternas evighet. Amen. Fjärde kapitlet. Nu förmanar jag er, jag som är en fång i Herren, att vandra värdigt den kallelse ni har fått, i all ödmjukhet och vänlighet, med tålamod och i en kärlek som gör er fördragsamma mot varandra, Måna om att bevara Andens enhet genom fridens band. En kropp och en ande, ni blev ju kallade till ett och samma hopp när Gud kallade er. En Herre, en tro, ett dop, en Gud som är allas Fader, han som är över alla, genom alla och i alla. Men åt var och en av oss blev nåden given Allt eftersom Kristus utmätte sin gåva det står ju, han for upp i höjden och hemförde fångar, och åt människorna gav han gåvor. Men detta att han for upp, det förutsätter ju att han också hade stigit ner till underjorden. Han som steg ner är densamme som steg upp över alla himlar för att uppfylla allt. Det var han som gav oss gåvor, somliga till apostlar, somliga till profeter, andra till evangelister, andra till heder och lärare. Så satte han de heliga i stånd att utföra sin tjänst, att bygga upp Kristi kropp ända tills vi alla når fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son, så att vi tillsammans utgör en fullvuxen människa, så mogen att den kan ta emot i fullhet så skulle vi inte längre vara hjälplösa barn, inte vräkas hit och dit av vågorna, inte driva omkring för varje vindkast i läran, när människor fuskar med sanningen och vi lura oss att tro på villfarelsens konstgrepp. Tvärtom skulle vi hålla oss till sanningen och i kärlek växa till så att vi allt blir lika honom som i huvudet, Kristus. Genom honom binds hela kroppen samman och får sin styrka med hjälp av alla sina leder, genom den kraft som finns i varje särskild del. Så får kroppen genom honom sin tillväxt och byggs upp i kärlek. Nu har jag en sak att säga, på Kristi vägnar, med allt eftertryck. Ni ska inte längre leva som hedningarna, de som lever med tanke bara på meningslösheter för mörkare till förståndet, bortkomna från livet till Gud genom den okunnighet som råder bland dem och genom den förhärdelse som drabbat deras hjärtan. De har blivit så avtrubbade att de gett sig skamlösheten i våld och utövar alla slags orena gärningar med omättligt begär. Men ni har inte lärt känna Kristus på det viset såvitt ni har fått höra och blivit undervisade om honom i enlighet med sanningen om Jesus. Ni kunde ju inte fortsätta att leva som förut. Därför fick ni lära er att avlägga den gamla människan, den som går mot fördervet, förvillad av sina begär, och att förnyas till själ och sinne och ikläda er den nya människan, den som är skapad till Guds avbild, för att leva i den rättfärdighet och helighet som kommer av sanningen. Lägg alltså bort lögnen och tala sanning med varandra. Vi är ju varandras lämmar. Vredgas, men synda inte. Låt inte solen gå ner över er vrede och ge inte djävulen något tillfälle. Den som är tjuv får sluta att stjäla och istället arbeta och åstadkomma något nyttigt med sina händer så att han kan dela med sig åt den som lider brist. Låt inget skamligt ord gå ut ur munnen på er, utan försök istället säga något gott till uppbyggelse där det behövs, något som blir till välsignelse för dem som hör det. Bedröva inte Guds heliga Ande, som ni har fått till bekräftelse på att befrielsens dag ska komma, Låt det bli slut på all bitterhet och häftighet, alla vredesutbrott och gräl och smädelser och all slags ondska. Var istället vänliga och hjärtliga mot varandra och förlåt varandra så som Gud har förlåtit er i Kristus. Femte kapitlet. Försök nu handla som Gud. Ni är ju hans älskade barn. Lev var dag i kärlek så som Kristus älskade er och utgav sig själv för er till en gåva och ett offer som en ljuvlig doft inför Gud. Otukt och orenhet av vad slag det vara må och girighet ska inte ens låta nämnas ibland er. Ni är ju kristna. Inte heller fräckheten och dåraktigt prat och elaka kvickheter. Sånt passar er inte. Tacka hellre Gud, det ska ni veta, och ha alldeles klart för er att ingen otuktig eller oren eller girig, alltså en avgudadyrkare, har någon del i Kristi och Guds rike. Låt ingen lura er med tomt prat. Genom sådant kommer Guds vrede över dem som trotsar honom. Ha ingen trasa med i deras byk. Ni var ju en gång mörker, men nu är ni ljus i Herren. Vandra då som ljusets barn. Ljusets frukt är ju idel godhet, rättfärdighet och sanning. Ljusets barn förstår vad det är som gläder deras Herre. Ha ingen samröre med det som mörkret gör, det bär ingen frukt. Låt istället ljuset falla på det. Vad sådana människor gör i hemlighet, det är en skam att ens nämna. Men när ljuset faller på det, då kommer sanningen i dagen. Överallt är sanningen kommer i dagen där är ljus. Därför heter det Vakna upp du som sover och stå upp ifrån det döda så skall Kristus lysa framför dig. Ta dig alltså noga mer livsföring. Lev inte som oförståndigt folk utan var förståndiga. Ta vara på varje lägligt tillfälle, till tiden är ond. Just därför ska ni inte vara dåraktiga. Försök istället finna ut vad som är Guds vilja. Berusar inte med vin, det har bara tygelöshet med sig. Låt er istället fyllas med Ande. Då talar ni till varandra i salmer och hymner och andliga visor. Då sjunger ni och spelar era hjärtan till Herrens ära. Då tackar ni alltid vår Gud och Fader för allting i vår Herres Jesus Kristi namn. Och då underordnar ni er under varandra därför att ni vill lyda Kristus. Ni hustrur, Underordna er era män på samma sätt som ni underordnar er Herren. En man är ju sin hustrus huvud på samma sätt som Kristus är kyrkans huvud, fast han också är en frälsare för denna sin kropp. Men här finns en likhet. Så som kyrkan underordnar sig Kristus, så bör hustruna handla mot sina män i allt. Ni män ska älska era hustrur, så som Kristus älskade kyrkan och gav sitt liv för henne. Han helgar henne och renar henne med vattnets bad i kraft av Ordet, för att kunna ställa fram kyrkan som sin brud, strålande, utan fläck eller rynka eller annan brist. Helig och ofläckad skulle hon vara. På samma sätt bör männen älska sina hustrur. Det är ju deras egna kroppar, den som älskar sin hustru älskar sig själv. Ingen har någonsin hatat sin egen kropp, utan den föder och sköter man så som Kristus gör med kyrkan, eftersom vi är hans lemmar. För den skull skall en man överge sin far och sin moder och hålla sig till sin hustru, och de två ska bli ett kött. Detta är en stor hemlighet. Jag tillämpar det på Kristus och kyrkan, i varje fall ska var och en av er älska sin hustru på detta sätt så som sig själv, och en hustru ska visa sin man aktning. Sjätte kapitlet Ni barn, lyd era föräldrar för Herrens skull, så som rätt och riktigt är. Hedra din fader och din moder, det är ju det första bud som har ett löfte med sig, för att det ska gå dig väl och du ska leva länge på jorden. Och ni föräldrar, Reta inte era barn till vrede, utan låt dem få den fostran och förmaning som Herren ger. Ni tjänare, lyd era jordiska herrar med fruktan och bävan, av uppriktigt hjärta, så som ni lyder Kristus, inte som ögon tjänar och inte för att ställa er in hos människor, utan som tjänare åt Kristus, som gör Guds vilja av hjärtat och tjänar villigt och glatt som om det gällde Herren och inte människor. Ni vet ju att var och en som gör något gott ska få igen det av Herren. Han må nu vara slav eller fri. Också ni, herrar, ska handla på samma sätt mot dem. Lägg bort alla hotelser. Ni vet ju att både de och ni har en Herre i himmelen, och han gör inte skillnad på folk. Till sist, hämta styrka i Herren och i hans väldiga kraft. Ta på er hela Guds rustning, så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska försåt. Det är ju inte mot kött och blod vi har att kämpa, utan mot förstar, mot väldigheter, mot världshärskare som råder här i mörkret, mot ondskans andemakter i den himmelska världen. Ta därför på er hela Guds rustning, så att ni kan hålla stånd på den onda dagen. Kämpa ner allt motstånd och behålla fältet. Stå alltså fast, med sanningen spänd som ett bälte kring era höfter och med rättfärdighetens harnesk för bröstet och knyt som sandaler under era fötter den beredvillighet som kommer av fridens evangelium. Bär alltid med er trons sköld med vilken ni kan släcka den ondes alla brinnande pilar. Rusta er med frälsningens hjälm och Andens svärd, som är Guds ord, under ständig bön och åkallan, så att ni oavlåtligen ber i Anden och för den skull vakar med aldrig sviktande uthållighet och förbön för alla de heliga. Be också för mig, att de rätta orden blir lagda i min mun, så att jag frimodigt kan lägga fram evangeliets hemlighet, för vars skull jag nu är ett sändebud i kedjor. Be, att jag kan bära fram det med frimodighet och tala som jag bör. För att ni ska veta, också ni, hur det står till med mig och vad jag har för mig ska ni få höra allt genom Tykikus, en kär broder och trogen tjänare i Herren, som jag nu sänder till er just för denna sakens skull, för att ni ska få veta hur vi har det här och för att han ska styrka era hjärtan. Frid vare med bröderna och kärlek med tro från Gud Fadern och Herren Jesus Kristus. Nåd var det med alla de som älskar vår Herre Jesus Kristus med en kärlek som aldrig förgår.